Det har vi pratat om. Nej. Han Ja. låtsas ju att han värmer upp här. Sen Och det var fortsätter han tänkt. bara. Han smyger iväg. Och så går han raka vägen ut här istället. Han tror att ingen ska se i hela världen. Det är få lag som blir så bespottade. Det är strul med Ronaldo. Det är avgång för Ten Hag. Han får straffrunder. Fick förbaskat är de med i toppen och spelar bra. Jag tycker det är så... Alltså de ska ha en sån stor eloge för deras psykologi. Jag ska kliva i bilen. Och tappar telefonen i backen. Sen går det 1000 bitar. Och jag... Men det här... Det är bland det sjukaste man har sett egentligen på fotbollsplan sen det... Mano och Vinny Jones. Ja, välkommen till Uppsnacksflicktipset med mig, Jonas Weimer, Robert Bobby Pettersson och Anders Limpar. Hur mår du, Anders? Jo tack, jag mår bra, det måste jag säga. Svår dag, som alltid, som vi brukar säga. De får alltid till det här med mycket championship-matcher. Så att, och där har jag tyvärr gått bet några gånger här i veckorna. Men jag ger inte upp, det gör jag aldrig. Vi har ju rekordmånga nästan. Jag tror att det är 9 championship-matcher och 3 Premier League. Sen har de smygit in en liten League One-match här. Tyvärr inte allsvenskan den här gången, utan vi får League One, men det är lite kul. Eller vad säger du, Robert? Det är väl lite kul att grotta sig ner i de ligorna också? Ja, för fan. Det är ju där man... Championship och League One... Nu är inte ofta League One med, men det är de här matcherna som... Det hårda arbetet tar sig. De flesta kan saker om toppmatcherna i Premier League. Det är inte de ofta där pengarna trillar in. Så ja, nej, jag håller med. I förra veckan då kunde vi ju faktiskt de toppligorna här. Jag får 12 rätt på min rad. De var uppe på 100 000 ett tag. Men landade på 12. Alltså, jag hade spiken på Middlesbrough. De gjorde en värdelös första halvlek, men sen var de ju väldigt bra i andra. Får in 2-2 och blir bortdömt. Men jag stannar alltså på 12. Och Robert, du måste ju berätta din historia också. Det här är ju tungt. Du får ju 12 också, ska vi säga, på din uppsnacksrad. Ja, jag... Precis, jag... Skissen jag hade på uppsnacksstyrtipset gav 12 rätt. Runt 12 kanske på dagen så ändrade jag om skissen lite och valde, tror jag tog 1-2 i Watford. Vilka mötte de? De mötte ju Norwich där. Watford Norwich, ja precis. Jag tog in 1-2 där. Och ja, så runt 3:30 något sånt så ska jag kliva i bilen. Och tappar telefonen i backen. Sen går det 1000 bitar. Och jag har ingen annan telefon i närheten. Jag har ingen dator i närheten. Jag är 50 minuter från stan. Spelstoppet passeras. Och senare på kvällen ser jag att 13 rätt. Så 18 stycken hade köpt av 20. Jag hade tagit bort. Jag hade ett kryss i Tottenham med Everton. Och det var den som jag hade tänkt att ta bort. Så det hade blivit 13 även med en korrigering. Så ja, sorry. Och ja, precis. Och vi ser ju också, för Tony Hägglöf får ju 13 rätt på våran ombudssida. Och han får ju 198 000. Så att det var ju det du hade landat på ungefär också, på din rad där. Det hade ju varit snyggt att få in till vårt uppsnack här. För vi ska ju kolla. Vi måste ju kolla hur det ser ut i statistiken här nu. Vi får ju 12. Anders, du landar på 9 här och även Sander på 9. Så att vi gjorde ett litet så här häckenryck nu. Verkligen. Robert. Ja, ni sätter rätt tid också, där det är mycket pengar på spel. Ja, vi fick 6 000 på den här raden. Men... Mm. Ja, det man grämmer sig alltid. Jag har fått med 61 poäng där och dragit ifrån med 180 000 kronor. Ja, det är ju så vi tänker också. Ifall vi får kritik, nu har vi kanske inte fått någon kritik, men ifall vi får kritik för att vi landar på lite låga resultat där, så är det ju pengarna vi ska snegla på. Det räcker ju att få in en fullträff. Det är ju i alla fall så jag spelar gärna. Att bygga de här raderna som ger möjlighet att få stora utdelningar. Och då räcker det med att få en om året. Ja, men ingen av oss vill ju träffa 13 och få in 20 000. Nej, det är inte så vi jobbar. Nej, Robert har ju absolut rätt. Pengarna sitter ju i championship. Det svåra i det hela. Att ibland känns det som man har ett sånt här bogelag när man alltid tippar fel mot ett lag. Jag kommer ihåg Jonas, du berättade du har haft ett sånt lag genom åren och man har haft ett lag. Det spelar ingen roll hur man tippar liksom. Man tippar fel på ett lag. Men det är svårt. Jag tror att det var Luton jag hade
Ja, Hela det hände. 2021, jag var tvungen att hela den sen, hela hösten, Ja, hela det. Då satte jag liksom exakt. igång. Vi ger inte Men upp. Vi är nej, jäklar, vi kör det. vi ger absolut inte upp. Och som du säger, när det är mycket pengar så är det ofta när det är mycket Championship-matcher. Så det båda har ju gått inför den här omgången då. Vi ska ju säga också, Robert, både du och jag hade ju Blackpool här som våran skräll. 8-procentaren som lever till minut 99 när Sheffield United gör 3-3. Den där var ju Ja, tung. det Den där. hade ju gett nytt rekord på lägsta skräll. Men vi får ju lägsta spika, 54% på min Burnley. Så att Ja, jättebra. jag sänkte ner den lite. Spikarna, 13 av 15. Det är bra stats där faktiskt. Yes. Inget mer att säga här, va, utan vi gnuggar på. Ja, det gör vi. Absolut. Ja, men då slänger vi oss på här första matchen här, och det är ju Chelsea mot Manchester United 1830 på Stamford Bridge. Chelsea som har haft en enormt fin form här med 5 raka vinster, men bröts nu senast mot Brentford. 0-0 i en ganska trist tillställning. Men allt annat än trist var det ju Uniteds match mot Tottenham där man tog en 2-0-seger. Mål av Fred och Bruno Fernandes. Var det någon i den här matchen, Robert, som inte får godkänt? Och du får inte säga Cristiano Ronaldo. Nej, det kan jag faktiskt inte påstå. Jag tycker, om man får vara lite kritisk, så tycker jag faktiskt att Sancho inte gjorde sin bästa match. Jag förstår inte riktigt varför han inte blev utbytt tidigare faktiskt. Nu ska jag se. Tog ut. Jag tror Antoni tog han ut tidigare. Jag tyckte att Sancho gjorde faktiskt inte sin bästa match. Jag tycker också tråkigt att vi inte får se mer av Elanga i United, men jag förstår det med formen de visar nu och spelet de visar nu. Det finns inte plats för han. Det är djungelns värld. Den starkaste överlever. Vi har inte tid för att vara snälla. Men nej, det var ett bombardemang utan dess like. Det var ju fan som att vara tillbaka på Normandie, höll jag på att säga. Men alltså 19 avslut hade de i första halvlek. Kul för Fernandes att göra mål. Tycker Fernandes har steppat upp rejält sen Ronaldo. Jag har varit inne på det här tidigare. När Ronaldo inte är på planen så får Fernandes mer utrymme. Jag vet inte riktigt vad det beror på, om det är psykologiskt eller om det är positionsmässigt. Men fullt godkänt till alla United, verkligen. Rakt av. Anders, du måste ju kolla på det här, för jag fick ju vibbar av det här målet. Kommer du ihåg det här? Ta oss igenom det här. Det är väl Ja, Everton, va? Norwich hemma jag tror det är en kvartsfinal i FA-cupen. Det Det är en där är fin touch. Anders. Ja, det är en fin touch. Det är Det är väl jävla Duncan pärla. Ferguson som skarvar till dig där. Ja, stämmer. Du vet, det här är jävligt länge sedan. Det är 95 det här. Men jag Men får på en bra träff där. det är 1-0. Bruno. Fan, vad fina fotbollsplanerna var då. Ja, det var lite, du vet, Goodison är alltid bra, men det här var lite sämre på den tiden. Det Men här är en fin touch. det här var ju Brunos avslut nästan, fast han satte den andra krysset, eller andra Ja, där går den sidan. upp. Men det är en fin skottfint där, får ner Det är den och så så fin skruvar. nedtagning du gör där faktiskt. Ja, det var vår cup run där 95. Här var faktiskt åttondelen, tror jag. Och sen hade vi Newcastle i kvarten. Ja, det är en fin palla. Riktigt fint. Men tillbaka till den här matchen då. Vad säger du om den här, Anders? Chelsea Alltså och United? det här är ju två lag lite som Dr. Jekyll och Mr. Hyde. Chelsea, de mår så jäkla bra som lag. Potter har fått det att stämma. Fansen mår bra. Spelarna mår bra. De vinner med 3-0 hela tiden, känns det som. Tittar man på United, det är få lag som blir så bespottade. Det är strul med Ronaldo. Det är avgång för Ten Hag. De får straffrundor. Lik förbaskat är de med i toppen och spelar bra. Jag tycker det är så. Alltså de ska ha en så stor eloge för deras psykologi på spelarna. Det är många som kan vika ner sig. De viker inte ner sig och är med i toppen. Jag tror ju att den här matchen blir lite för svår för United. Så jag spelar ett kryss. Jag har svårt att se att de kan vinna på Stamford. Så ett kryss räcker långt i min värld. Men jag måste säga att det är en guldkant till United-spelarna, att de orkar stå emot. Och de här jävla gamla spelarna, till och med jag sitter och gnäller, i United, de gnäller ju i tid och otid att det var bättre förr. Hjälp de här killarna istället, det är ändå Man United va. Men det ska bespottas hela tiden. Och jag måste säga, vilken psykolog, vilka starka spelare för att stå emot press från gamla spelare, press, alla ska avskedas och så vidare. Det är hemskt när man är i den sitsen. Tror att Chelsea spelar minst kryss, kan vinna. Jag är också väldigt inne på krysset. Jag hade faktiskt inget krysset först, men sen hittade jag lite andra bra spikar. Men de 4 senaste mötena mellan de här har ju slutat oavgjort också.
Och Chelsea, de har ju viktig Champions League-match på tisdag nu också, så det är ju kanske lite så att de har den lite i tankarna också här. Upp till Men, bevis nu för United, för vinner de ja. den här matchen, då jäklar är de med på allvar. Men jag tycker att Chelsea, de har hittat sin spelstil. Det blir svårt för United att vinna, skulle jag Här har tro. vi tabellen, Robert. United, det smyger ju faktiskt. De smyger med här faktiskt på en femte plats. Och Ja, Liverpool absolut. är ju årets Arsenal. De är ju på väg upp också. Eller Och förra årets Arsenal. och Och tittar man på dem. tittar man på de här 15 målen de har släppt in, då är det 4 mot Brighton och 6 mot City. Det är 10 Ja. mål på 2 matcher. Det är alltså 5 mål på 8 matcher. Alltså de är bra, alltså, även i motgång, om man så får säga. Nej, men absolut. Och det kommer inte att understryka nog hur mycket. Jag satt och kollade matchen igår med en god vän. Vi båda är United-supportrar, vi kollade fotbollen 15 år tillbaka. Men båda vi var rätt så överens om att vi får lite Ferdinand och Vidic-vibbar nu med Varann och Martinez. Varann, han är lite mer elegant. Det är lite översiktsfinter. Det är liksom lite så här. Han har lite klass på sig. Och Martinez är bara en galning. Han bara svänger sig vägen överallt. Och han knäcker näsben och han täcker med ansiktet. Och han, ja, men han är liksom så här. De kompletterar varandra så bra. Och jag saknar varken Vigge eller Maguire faktiskt. Ja, jag håller med. United, de hade ju 28 skott, 28 avslut. Inte bara bra i första halvlek, utan även i andra halvlek. Då möter man 28-8 i Tottenham skott. som är i form, liksom. Ett bra lag. Verkligen. Ja, och sen ska jag säga så här, Spurs ställde upp, jag skrev det där i vår gruppchatt precis innan matchen. De ställde upp med två offensiva spelare. Det var clean och så. Det var det enda. Tre defensiva mitt där, två wingbacks som inte är, liksom, det är inte Trent Alexander-Arnold eller Reece James-standard på dem, och sen tre mittbackar. Conte gick inte in för att vinna den här matchen, så kan vi säga. Ja, och det gick han ju bet på. Den taktiken ska ju inte hålla med ett sådant offensivt lag, tycker jag. Nej, jag håller med helt. Jag tror ju ändå att de kan klara krysset här, Chelsea, på grund av hemmaplan och skadorna här då kanske på Maguire, Martial, Bek, Bisaka och Ronaldo är ju avstängd, va, Robert? Ja, nej, men precis. Jag kommer komma in på det alldeles strax. Jag tycker att skadelistan du drar stör mig faktiskt inte ett dugg. Det här är inga spelare som tillför jättemycket i en startelva. Jag har ju målat upp helt här. Jag vill ha med en 5% understreckare i tvåan. Chelsea har James, Kanté och Fofana som är helt borta från spel, och det är två otroligt viktiga spelare. Men ja, precis. Ronaldo avstängd officiellt. Gick ut i spelargången utan tillåtelse i 87 minuten. Ten Hag sa på presskonferensen, man anade nog resultatet skulle bli konsekvenser. Han sa att jag vet, jag tar inte det nu, vi ska fira ikväll, jag tar det med honom imorgon. Sen kom, vad heter det, kommunicerade att han inte är med i Chelsea-truppen. Jag tycker att det är helt rätt. Och det är inte en spelare som, alltså United, de har inte sett så bra ut på länge när han inte är med. Men jag tänkte så här, Anders, på din tid, nu hände inte det, men vad skulle hända om tränaren vill byta in dig? Du bara, jag tänkte spela. Vad skulle ha hänt då? Alltså det var ju, böter har ju alltid liksom varit tillgängligt även på våran tid. Man får se tänka på att det var ingen som vågade vägra mot en tränare, för det var tränaren som hade makten på våran tid. Nu är det spelarna som besitter makten. Det är en helt annan era av fotboll, och jag kan ärligt erkänna att vi skulle aldrig våga Nej. och gå mot en manager på 90-talet. Det finns ju bara inte. Nu kan de göra lite som de vill här, för att de kan gå när de vill. De lägger in en ansökan om att lämna, och så lämnar de ett halvår senare. Så att, det är lite missvisat. Vi skulle inte våga, och de spelarna nu vågar. Men det är lik förbaskat böter. Men inte samma summor, om man så kan säga. Nej. Nej. Nej, men så Ronaldo, jag har inga problem att han går. Lätta på 5,2 mil eller vad han har i veckan för Uniteds lönestruktur. Kanske få bättre stämning i truppen. Jag har inga problem alls med om han skulle gå. Det skulle vara ett tråkigt avslut på en sån karriär, och jag hade hoppats att han skulle komma, men ja, nej. Jag
Han hade en ganska bra förra säsong i alla fall, så det är väl det man får komma ihåg då. Det är en bra spelare som är frustrerad. Alltså, det är en av världens bästa spelare genom alla tider. Och han får inte hoppa in. Och han blir desperat och visar det på fel sätt. Han har ju aldrig gjort det här förut. Han vill ju stämma av nu att det här är inte, så här ska det inte gå rätt till då. Det här ska det inte gå till. Så att, Nej, men jag exakt. lider lite med Ronaldo. Han ska ju vilja få ett värdigt avslut för fan. Det är ju en av topp tre genom alla tider. Liksom. Jag tror att det kan vara jobbigt att komma till ja, men erkänna för sig själv att man inte är spelare man en gång har varit. Jag tror att det kan, ja. Ja, det har han gjort borde, också. Det var det vi pratade om att innan sändning här, att han borde kanske ha lämnat United i somras, gått ner lite i lön också. Nu har han, nu gjorde han inte det, så då får han väl slå sitt kast och nöta lite bänk då. Elanga in i minut 87 här lite sent som du pratade om. Det var ju mot Anthony han blev inbytt också. Men Casemiro, vilken match han gör, och Bruno Fernandes blev matchens spelare här. Hela United var ju väldigt bra. Casemiro Casemiro. Han är en jättebra spelare. Alltså, för fan, han täcker ju allting. Men det som är tufft nu för oss svenskar är om Lindelöf eller Lange kan ta tillbaka sin plats. Det är det man vill se. Och Kulusevski satt ju på läktaren skadad fortfarande i den här matchen också. Så svenskarna fick inte så många minuter i den här matchen. Men jag håller nog ändå United lite som fördel här, även om det är på Stamford Bridge. Ja. Chelsea var inte... Det var ju nästan så att Brentford var värd den där segern. Och även mot Villa så tycker jag inte att Chelsea gjorde någon supermatch direkt. Så United om tycker jag de ändå... ska vinna, då ska Rashford vara på sin topp och kunna åka mot den här dröga backlinjen. Det är det enda jag kan se. Att de spelar ut Chelsea, det är svårt att se. Men kontringar är de bra på. Han är ju jäkligt snabb. Så att, och de är tröga i backlinjen, Chelsea. Kanske. Men jag tror att det blir svårt. Vi tar krysset. Jag ska bara flika in snabbt att jag håller med. Skulle ettan sticka iväg mer nu, jag tror att vi kommer få se mer balanserade tecken i den här matchen, men skulle ettan sticka iväg då kanske jag faktiskt överger den helt och hållet och kör på kryss, men där som Anders säger, Rashford, han hade två jättefina lägen, han skapade lägena, men det där är, Thierry Henry gav honom kritik och jag tycker att det är rätt där, att när man öppnar upp hela och man är från 5 meter, varför placerar man bara inte in den? Men han är på uppgång. Det är jävligt lätt att säga när man är en av världens bästa avslut genom alla tider. Det är verkligen enkelt för Ori att säga det. Men skitsamma, jag har i alla fall gett kryss den här matchen. Vi rullar vidare tror jag innan det blir natt här. Vi spelar in det här sent på torsdag kväll. Chelsea var uppe på 49% ska vi säga. Så att jag håller med, går den upp mer då ska man ju absolut lämna den borta. Men vi går vidare här till match nummer 2 vi ska prata om. Match 3 på kupongen, Everton mot Crystal Palace. Everton, ditt Everton Anders, det är ju fritt fall efter tredje raka förlusten, 0-1 mot Newcastle. 16-1 i skott till Newcastle. Jag kollade på höjdpunkterna bara, jag såg inte den här matchen. Men det var en kavalkad av chanser. Och Crystal Palace, de fortsätter ju ta poäng. Man vände senast 0-1 till seger mot Wolves. Zaha, stor matchvinnare. Men det är två lag i olika trender här som möts, Anders. Ja, jag var ju i Liverpool för 2 veckor sedan och jobbade lite med Everton där. Och jag stack ut hakan där i tidningen och sa att Everton är ett 4-4-2-lag. Jag tycker det är synd att de spelar 4-5-1 eller 5-4-1. Och jag fick ju lite mothugg där, men jag står fast i det. Och vi har inte haft ett avslut knappt på 2 matcher. Och när jag ser Frank Lampard står och ursäktar sig att de inte sätter sina chanser. Grabbar, det här är överlevnadsfotboll. Jag är blå i hjärtat och tycker inte om det jag ser. De har ingen spelidé ens. Jag tror att vi har jätteproblem här nu. Det är liksom att det blir så här kämpa fotboll. Okej, den här matchen. Jag har ett kryss här för att jag tycker att vi borde vara bättre på Goodison med ett jäkla tryck i ryggen. Men vi har 1-2-2 på Goodison. En vinst, 2 oavgjorda och 2 torsk. Men om man tittar på Palace, de har inte ens vunnit på bortaplan. Det är därför jag lägger in ett kryss här. Och de är riktigt, riktigt dåliga. Det som är roligt är att Bourne var tillbaka och Calvin Lewin var tillbaka och såg bra ut. Och det är viktigt för publiken och för laget, för det är två viktiga spelare. Jag hoppas att man kan få ordning på Gordons psykologi, för att han har varit under isen. Han ville gå till Chelsea, gick ut i pressen och sa att han skulle till Chelsea och det var ingenting. Att han måste man få igång. Jag har ett kryss på den här matchen, grabbar. Jag tror att det räcker. Har svårt att se att Palace ska vinna på Goodison. 73 minuter fick han Calvert-Lewin innan han blev utbytt. Men frågan är om han kan spela så här tätt också. Direkt ja, vi får se. Men han behövs. Behöver en målgörare. Det är nummer 9 som man saknar här. Robert, du kör också
ett kryss här. Jag får lyssna på er kanske lite, för jag har ju gått kryss två istället, men det är väl mer för procentens skull. Hur känner du här? Nej, men jag tycker jag håller med Anders till en viss del. Sen tycker jag ändå Lampard gör ett okej jobb med förutsättningarna han har, med truppen han har. Det är ingen Europa-trupp som det här är längre knappt. Och sen, jag tycker framförallt han ska få cred för han har hittat en riktigt, riktigt bra roll för Iwobi. Han har sett riktigt vass ut faktiskt med tre assist och ett mål här. Tarowski är viktig pjäs i backlinjen. Defensiven tycker jag börjar se lite bättre ut trots tre nederlag, men det är offensiven som behövs, annars man måste vinna matcher. Men Palace har ju, som Anders var inne på, varit rätt så usla på bortaplan. De har fått med sig lite resultat, men spelet har inte sett bra ut. Och jag var inne på det här förut, jag tycker de är alldeles för uddlösa. Kryss ska man ha med Palace, för jag tror att de kan hindra Everton. Nu ska vi se så jag säger rätt, vänta, förlåt. Jag ser absolut chans i att Palace kan hindra en Everton-vinst. Men jag har svårt att se Everton, eller Palace vinna den här matchen. Så ett kryss tycker jag känns jätterimligt. Ja. Ja, Everton har inte förlorat hemma mot Crystal Palace på 7 matcher. Och som du säger, Anders, Crystal Palace har inte vunnit borta i Premier League nu på 6 matcher. Så att det är alltså, dyster för. På förhand så tycker jag, grabbar, att det här bör vara ett 1-kryss när man tittar på förhand. Jag vet inte vad procenten står i om man ska göra en jätteskräll som det är i mina ögon och släppa med en 2. Jag vet inte om det har någon. Nej, men, 7% precis, överstreckade. Ja. Den är ju lite risk att den kanske går upp några procent till, skulle jag tro. Ja. Nej, ett kryss är ett lås i den här matchen. Ja, bra. Jag tror ju på krysset här. Men tvåan är rolig. I den här formen som Everton är också. Mm. Lampard, så säkert kan han inte sitta riktigt, va? Nej, det börjar skruvas lite grann, och det som är tråkigt är att han ursäktar sig hela tiden, utan han har aldrig tagit på sig en förlust, utan det är spelarna som missar chanser, och det är ju, jag har satt upp en bra taktik, men med spelarna är det tvågestrecket. Man måste kunna gå ut och säga, fan, det är jag som gör fel, nu ska vi ihop och nu kör vi igen, vi blir ett lag. När man vinner, då är man ett lag, men när man förlorar, då är man ett lag. Det är absolut viktigt. Man kan inte skylla på någon. Han borde ju veta bättre. Han är ju spelande Mourinho hur många år som helst. Skydda spelarna. Ja, exakt. Och det gör han inte i dagsläget. Och det där känner en spelare, tyvärr. Ja. Om en tränare inte säger sådär. Och vi är lite ute på djupt vatten här, måste jag säga, som blå hjärtat. Jag hoppas att det vänder den här matchen och att de vinner. Mm. Grymt. Vi går vidare till den tredje matchen vi ska prata om. Och då slänger vi oss ner på Championship-matchen här. Och då är det Sheffield United mot Norwich. Och verkligheten har ju kommit ifatt Sheffield United och Norwich här som hade en bra vinstfri, eller har en vinstfri svit nu på ganska många matcher. Sheffield uppe på 5 matcher och Norwich på 4. Illröd form. Och det märks i tabellen också, det är så pass jämnt. Pratar om det, det är 8 poäng från första plats ner till 18, tror jag. 4-6 kan man kalla det här ett toppmöte, Robert. Är det det? Jo, men det tycker jag ändå. Det är två lag som ska med och slåss i toppen här. Men det är som du säger, två lag på nedgående form. Båda lagen har bara lyckats ta en poäng vardera på 4 senaste matcherna. Ja, 4 respektive 5. De har tappat direktplatserna till Premier League. Jag tror att vi kommer att få se en väldigt låst matchbild här. Jag tror att det här är en match där båda lagen är mer rädda att förlora än motiverade att vinna. Krysset är det första tecknet. Jag flyttade ner, men jag kommer täcka upp helt här, och för att båda lagen har en fullgod kapacitet att skada andra sidan, men ett kryss tycker jag, ja, det ser som fullt rimligt. Anders, ja, du var inne på det, 5 förluster respektive 4 förluster, och anledningen att de ligger 4-6 här är att de började så jäkla bra. Om du ihåg innan säsongen så var det ju två lag verkligen man pratade om för att gå upp, det var ju Sheffield United och Norwich. Mm. Som otroliga truppen, men nu det måste ha hänt något radikalt, för de dalar ju något kopiöst, som du har sagt. Jag spelar ett kryss i den här matchen. Jag tror att, eller vet jag, att Sheffield är väldigt, väldigt starka hemma, och det lustiga är det här, vinner någon av lagen, då kan man vara serieledare om andra resultaten går rätt. Det är egentligen otroligt med den formen de har haft på sistone. Jag tror igen, och det här snacket som jag brukar ha, att det räcker långt. Jag tror att ett kryss räcker långt, att inte Norwich mäktar med att vinna den här matchen. Därför har jag ett kryss med kryss som första tecken.
Jag går på Robbans linje där, det är en låst jäkla match. Vi ser ju tabellen här i bild och det är ju tätt. Det är ju en vinst som du säger, så är man uppe på första plats igen. Men det som har hänt med Sheffield United, det har vi pratat om, eller jag har pratat om det i alla fall, att de har ju mycket skador. Det var ju en lång skadelista här med Sander Berge, Fodderingham, Norrington Davis, Max Love och Kieran Clark. Det är fem ganska så tongivande spelare som är borta i det här laget. Och sen, Och Norwich har ju också ett par spelare borta här, men det är ju klart större lista på Sheffield United, och man har ju fallit som en sten efter det här. ja, man måste stoppa blödningen för båda lagen och jag går på Robbans tanke här att det kommer bli jävligt låst eller att man vill vinna. Så att ett kryss måste man ha med i den här matchen. Jag tror det ligger jättenära till Hans Robban som du sa. Nu ska jag med oss också att krysset ligger ju helt i linje med alltså det ska ligga på 28%, det ligger på 28%. Tvåan är under strecket med drygt 6%, så ja, jag plockar med tvåan då, men krysset som Ja, sagt ligger. det är nog en ganska bra match att hela egentligen det här. För Norwich har ju inte sett helt vassa ut heller på slutet, så att den är ju farlig den här. Men Pucky, någon gång ska han väl sätta lite Ja, hattrick igen. verkligen. Ja, verkligen. Ja, vi stänger ner tabellen här för Championship och så slänger vi istället upp våra rader som vi ser här i bild. Och ja, vad säger ni spontant så här? Ja, du går mot Chelsea, Jonas, och det är ju lite häftigt, måste jag säga. Jag slänger på ett jävla skönt kryss på Brighton, för jag tror att det kan bli sån här riktigt jävla Leeds-knäpp här. Att det blir någon konstig utvisning så att om de får 1-1. Jag vet inte, jag har den magkänslan, men 19 av 20 gånger vinner de 8-0 här, men just den här matchen blir riktigt kryss. Alltså. Sen är det mycket streckat på Championship, va, som vi brukar. Ja, man hade ju tänkt lite kanske att Brighton skulle falla igenom när Potter lämnar, men det har ju nästan blivit tvärtom. De har ju sett ganska stabila ut. Du kör ju Men Palace, du kör Norwich och du kör åt Chelsea. Det är pengar på den här raden alltså. Och alla har med Coventry här också som vann senast. Och, Liten outsider. de har ju 10 poäng nu på de senaste fem, så de är på väg upp. Och de har ju bara 12 matcher också, ska man tänka på. Vinner de här tre hängmatcherna, då är de ju nästan uppe i toppen igen. Det är tätt i Championship. Men våra spikar då, Robert? Har du något att bjuda på här? Alltså, jag måste börja bli lite modigare med mina spikar, men den här gången så väljer jag City just för, ja men en sån här, jag har svårt att se, jag har verkligen svårt att se att det blir något annat än 4-0 till City. Alltså de är en maskin nu, de är monster, det är håla, alltså det är, nej, jag har svårt, Men det är de över. torskar mot Liverpool. Ja, absolut. Och det är skillnad på Liverpool och Brighton. Men nej, jag har svårt att se något annat än minst 2 målsvinst för City. Minst. Anders, spik. Jag går på mitt kära Millwall. De har 3 raka. De ser otroligt starka ut på hemmaplan. De närmar sig toppen med stormsteg. De möter ett West Bromwich som är blåsväder. De har en ny tränare. De sparkar väl Steve Bruce, och det är en ny tränare. Det tar väl ett tag och sätta en spelidé. Jag har lite förkärlek till Millwall, konstigt nog. Känner några i ledningen där och hoppas att de kan vara med i toppen och få gå till den här playoff. Så att ha bra form och jävligt starka hemma medan West Bromwich är lite sämre borta. Så att jag ser att ni har kryssor där. Det tycker jag är fantastiskt. Men jag går på Millwall-seger här rakt av. Och man måste säga att sista matchen är Fleming och Bradshaw hängde hattrick. De gjorde 7 mål tillsammans på sista matchen här och ha 2 sådana här målskyttar i ett lag, det är fantastiskt att ha. Så att jag tror inte de går av matchen utan att göra mål, någon av de här. Så att det blir svårt för West Bromwich. Vi ska nog lyssna här, Robert, för att Anders har varit jäkligt het på Millwall och haft rätt varje gång. Så att, kanske köra en 1-2 på våran stora rad där, Anders. Ja, Eller det vill jag. Absolut. Två, tvåan. en Förlåt. vågad spik. Ja. Vad skulle du säga, Robert? Nej, alltså det här gud, jag får inte, den här matchen, så Millwall är en snygg spik alltså, men den här har jag endast nästan streckat lite på grund av kvaliteten, framförallt sträckningen. Krysset är understreckat 4% och tvåan är understreckat 10%.
Så tvåan, ja, har man något tecken som ligger och skramlar så kan man halvgardera den här matchen i alla fall. Och tvåan tycker jag i så fall borde vara med också. Det är ju väldigt Som du jämnt sa, på Jonas, på den oddset. stora där. Ett tvåa på det stora systemet. Det kanske kan bli lite målrikt här. Richard Beal heter nya tränaren, men jag tror väl att det är en tillfällig lösning. Va? Ja, det Men är det. han har ju tränat Evertons under 18, under, vad heter det, U18-lag här innan. Just det. Ja, jag går på mitt Middlesbrough här igen. Har sett väldigt stabila ut och går som tåget. Möter Huddersfield här som, de är väl sist nu i tabellen tror jag, Huddersfield, går väldigt tungt. Och Middlesbrough, inte en enda skada, hela laget tillgängligt här också. Och ja, hyfsat bra procent där, 60% ligger ungefär där de ska ligga också. Jag gillar den spiken, Middlesbrough alltså. Ja, vi går vidare och så ska vi prata om våra skrällar. Robert, vad har du hittat på den här kupongen? Nej, men jag är inne på Birmingham här och helgarderar den. Jag kanske till och med enbart i app och värde väljer att överge ettan helt här för en 11% understreckat kryss och 10% understreckat tvåa. Blackburn är ett av de bästa hemmalagen. Det är inget snack om det. De har maximerat sin utdelning här, men Birmingham har bara förlorat ett av de 8 senaste matcherna och Scott Hogan är en riktigt vass spelare, så krysset då vill jag ha med, men jag smyger med tvåan här också, så kryss två kommer jag absolut inte överge. Du följer ju mina skrällar här. Det var ju samma sak förra veckan, Robert. Vad håller du på med? Ja, jag blev Då så hade jag arg då. Jag satt där i vår WhatsApp-grupp, så skulle jag precis skriva skräll och sen stod jag Blackpool, så jag tänkte jag ska kolla så inte någon annan tagit skräll. Vad fan. Du har inte sett den här webbkameran jag har satt upp i din lägenhet, så jag ser ju precis vad Nej, du tänker ta precis. för tecken. Aha. Hackat din Ja, dator också. Nej, men stackare. jag kör ju också Birmingham. Krysset här vill jag prata upp. Det är ändå 10-11% understreckad och jag ser inte allt. Jag ser inte alls otänkbart att de kan knipa en poäng här. De har ju ändå rätt så bra form som du säger också. Hogan 5 mål och Blackburn Rovers är ju, Anders, det är väl ett av de bästa hemmalagen, va? Pratar vi om. Du har ju spikat den Ja, matchen. absolut. Min skräll, eller om vi pratar Blackburn Birmingham där. De är ju väldigt, väldigt bra och Birmingham har ju form. Jag blir lite osäker här, men jag vill ju ha en spikat där. Det var det första, en av de första tecknen jag satt ner. Lite osäker om jag ska lägga mer krysset här nu på min rad eller inte. Jag får ta ställning till det. Min skräll är Robbans lag, Manchester United. Det är få lag som blivit så jäkla bespottade över en längre tid. Det är inte så konstigt med den historien de har. De ska alltid vinna och så vidare. Från gamla spelare. De har sån jäkla fighting spirit. Jag tror att man minst klarar ett kryss här. Och krysset Chelsea United är ändå en skräll i dagens läge. För Chelsea är enormt bra på Stamford Bridge. Här får jag ett kryss. Men jag går på skrällen här på United att de klarar ett kryss. 2-2 eller något sånt där. Och får dela poängen. Så skrällen går till United. Jag är ju jätteinne på det där krysset också. Som jag sa förut, jag skulle nästan vilja spika krysset, men det är lite vågat också. Men det är ju sista matchen också, så att det är kul att jobba kryss i den och inte favoriten. Du Härligt! börjar med 13-1 på kvällen där, så får du se om det håller. Ja, exakt. Det jobbiga med spikkryss är att man aldrig kan andas ut. Nej, Det lever precis. ju Men det är tills ofta så domaren. att båda lagen gör mål. Då blir det kryss. Ja, Det är exakt. ofta så att två bra lag aldrig går från mållösa. Så att singelkryss är Nej. väl skitläckert. Nej, men jag tänker att Chelsea brukar ändå kunna klara en poäng hemma på Stamford Bridge. Men United är i bra form. Jag kollade matchen senast här mot Tottenham och de såg ju briljanta ut. Sen ska de hålla det där på bortaplan också. Men det Det är en kan jävla bli skillnad på. en liten boost nu när Ronaldo är borta kanske. Ja, det är Laget jävla skillnad går ihop. på. Ja, förlåt. Det är en jävla skillnad på Tottenham hemma och borta. Det är en jävla skillnad på United hemma och borta. Det finns flera lag, också i Championship, där de har aldrig vunnit borta och vinner allt hemma. Det är för mig jättekonstig psykologi från en tränare. Lampard till exempel. De är hyfsat bra hemma, dåliga borta. De har annan filosofi där. Tittar man på lagen som vinner, de kör samma spelsystem hemma som borta. Och det är där styrkan ligger, liksom, att kunna spela lika bra borta. Det är ju lite skillnad i Sverige till exempel när man är väldigt bra på konstgräs till exempel så har man problem när man kommer bort
på borta. Men här är ju, det är ju gräs på båda planerna, så det borde Absolut. inte vara så stor skillnad som det verkar vara för vissa lag. Men hörni, vi går vidare till veckans jätteidiot här. Jag har ett helt gäng, så vi måste nog börja redan nu, tror jag. Nej. Och jag skulle vilja börja i Chile ändå. Okej. Jag tycker det är en bra liga att börja med faktiskt. Och det är ju inte Chiles högsta liga det här, utan det är lite som Sunday League kan man säga, lite lägre liga. Och jag skulle vilja veta, ja, framförallt med dig Anders, du som har spelat fotboll, är det här den värsta tacklingen du har sett någon gång? Mm, Ja, har sett ja, många. ja, ja. Ja. Den där tacklingen sätter jag i parentes med vad Roy Keane gjorde på Håland, pappa Håland. Men det här, det är bland det sjukaste man har sett egentligen på fotbollsplan sedan Och Ingvar Mahn och Vinnie Jones. det utbryter ju ett ganska så stort. Sådana här tacklingar var det på tidigt 90-tal och det var knappt gult. Men det här är ju, han ska ju få fängelse för sådana här om man gjorde det här på gatan. Och det blir ju 8 minuters slagsmål här och Nej, det är bland domaren. det där är nog Det det finns värsta en man har sett alltså. domaren försöker ju reda ut det här sen med lite röda kort, men han har ingen aning om vad som har hänt knappt. Vad Han hände ger med något. killen då? Vad hände med killen? Vet man det? Ah, Var det men invalid? Alltså? nej, han får ju rött kort han i alla fall, för han ger sig på någon annan kille. Nej, jag Men tänker på han som jag fick skulle smällen. vilja, ja, jag tror att han klarar sig ganska bra faktiskt. Men jag skulle vilja kolla på han i lila tröja, det är tränaren i laget. Han är ändå coolast, kolla hur han agerar här. Han rör knappt en min, han går lite så här. Fy fan. Eller skulle man ju vara skogstokig som tränare? Eller? Ja, men det där är sjukt. Och så ska han slåss efter det. Titta. Ja, de där Vad är. är det? Han vart väl avstängd duktigt ett halvår också, Ja, hoppas för jag. det är han också som slår första slaget, han som gör den där Ja, fula exakt. Det tacklingen där också. Så. är dubbel. Ja. Det är Usch, det där dubbel. var inget roligt. Nej, vi går vidare till Liverpool och van Dijk. Såg ni det här? Det var ju under VAR-granskningen när West Ham ska få straff. Då smyger han ju fram till straffpunkten och förstör den. Det där. Och sen missar ju West Ham förstås straffen. Och här är reprisen. En actionrepris. Men Det han... är inget sportsligt gjort av oss. Nej, exakt. Ja, vi går vidare. Van Dijk är i alla fall andra här. Men sen har vi Magnus Eriksson också. Såg ni det i derbyt här mot... Han är ju... Rätta mig om jag har fel, men jag tror att han är 32 år, kapten för Djurgården. AIK har ju sin 18-åring här, Ajari. Och kolla hur han gör här. Tar en repris på den också. Han låtsas att han ska slå till honom. Ja, tänk om det Ganska ändå fult, var, tycker ja, men tänk om det ändå var på den där nivån kontra Chiles jävla tackling. jag. Precis, det Då där är får ju man, hemskt i Sverige, men det är inte Chile. då får man köpa att man hotar. Det är ju verbalt om man hotar spelare hela tiden. Det där tycker inte jag var så jävla Nej, blodigt och som Chiles han får ju gjorde. inget kort heller, men däremot så blev det väldigt uppmärksammat då, ute i Tycker du det är kyligt av engelsk media. Ja, han rör inte en Ajari? min, Nej, verkligen. det är hardcore den killen. Vet du. Han rör inte en min där. Fantastiskt. Ja, sen har vi John Guidetti också som ofta hamnar i blåsväder. Och efter matchen mot Häcken så hamnar han i bråk med Jeremejeff för att Jeremejeff kallar honom, eller han säger någonting att laget är bajs, typ AIK är bajs efter matchen. Och det blir bråk förstås och Guidetti säger att han ska döda honom. Så han får lite frågor om det. Han tycker det är värre att han kallar honom för bajs under matchen där. Så Guidetti hamnar också på listan här. Och sen Robert, Ronaldo kommer inte undan här heller förstås. Det har vi pratat om. Han låtsas ju att han värmer upp här. Sen Undrar vad fortsätter han han tänker. bara, han smyger iväg. Och så går han raka vägen ut här istället. Han tror att ingen ska se i hela världen. Nej, Nej, det är... men det här har vi pratat om och han har fått, hur var det, det var böter och avstängning. Vi vet inte hur länge, eller? Och ursäkt från en... Han är avstängd mot Chelsea. Chelsea till att börja Men han ville ju inte hoppa in, så det kanske är en belöning att han är avstängd. Ja, precis. Vi avslutar med, jag vet inte om jag ska visa, vi kanske får blurra den här i sändningen, men det här är från mexikanska ligan. Tigres är det som spelar. Här Maradonas skulle, lag. Härligt. ja, det blir mål. Ja, varför inte? Så kan man fira ett mål, eller vad säger ni? Ja.
Mer sånt där på läktarna. Skämt åsido, det där blir ingen jätteidiot, men det är lite vågat kanske. Det är lite vågat där kanske. Men det blir inte censurerat i matchen här. Det är lite konstigt när de filmar. Ja, vad tar vi? Vad har vi nu? Chile, Van Dijk, Magnus Eriksson, Guidetti, Ronaldo eller mexikanska fanset här som tar av sig tröjan? Nej, men jag tycker såklart det är tackling i Chile. Sen tycker jag att John Guidetti, jag har alltid haft lite svårt för honom. Och Zlatan, han har haft sina uttalanden, men han har alltid backat upp dem med att vara bäst i världen. Guidetti, han är en duktig fotbollsspelare, men han är inte bäst i världen. Att liksom så här, göra en stor sak av att någon kallar det bajs och sen säga att man ska döda någon. Man kanske behöver kolla sig lite i spegeln innan man slänger mot någon annan. Mm. Ja, han kanske tar sig själv lite på för stort allvar ibland. Men ja, han är ju, Anders, vi gillar ju sådana här spelare ändå som är passionerade och ändå lever sig in. Absolut, passionen ska vara där grabbar. Men nu, det här är sandlådenivå för mig. Passionen ska man visa på annat sätt. Chilenska tacklingen, det är för mig ofucking fattbart att han ska vem som helst kan springa och bara förstöra någon annans liv med två knäskålar till höger och vänster. Det är för mig ofattbart om inte han bara avstängd i flera år. Och dessutom slå killen en avbytare med knytnäven, alltså vad är det frågan om? Mm. Jag vill inte säga så mycket om de andra, men chilenska tacklingen, den tar första plats alltså, på alla vi har sett. Det är ofattbart att han kan få spela. Jag måste slänga in den också för de som kollar att jag vet inte om ni missade. Jag skickade i chatten också en gamla interspelare, Radja Nainggolan, som sitter på bänken och röker en cigarett. Ja, just det. Jag hade ju redan sex stycken jätteidioter så listan började bli lång. Jag vet, men det var så kul då, när han spelar ju i Royal Antwerp nu. Men när den sista spelaren byttes in så att han visste att han inte skulle komma in i matchen, då sitter han och röker här bakom handen som de brukar när de spelar. Man ser att det kommer ut ett stort mål och det är inte det på någon annan, så det är inte för att det är kallt och det är ju känt att han röker sig innan. Det är otroligt i dagens läge där man ser allt. Det finns kameror på tränare, på bänken, du kan följa spelare i 90 minuter varje steg ett år. Tror att man ska det alltså. Ja, det var roligt. Det var riktigt roligt. Alltså, men i Belgien så är det väl det. I Belgien är det väl mycket röka kanske också. De kanske. Jag har hört en rolig historia om det var Jyrki Nieminen, en gammal fotbollsspelare som spelade i AIK på 70-talet, att han drog upp en klinga på låsen, drog upp en tipsrad ur brallan, alltså shortsen, och tittade så att drar ner den så bara spelar vidare. Jag vet inte om det är en skrön eller inte, men det vore fantastiskt att tipsraden i shortsen och så tittar man så att så lägger man ner den. Men det är sjukt att man glömmer bort vad han har tippat i sin egen match. Eller plingade det i någon annan match? Han var tvungen att ta upp den där och kolla. Det plingade ju på Råsunda, du vet, ABCD, där man tittar matchen. Och då hade han tydligt jagat upp och sen kolla. Och sen lagt ner brallan. Vi måste kolla upp den storyn, för den är ja, det får vi kika på. Den hade man ju själv gjort om man spelade. Vi som älskar Stryktipset, vi hade ju velat hänga med i de andra matcherna. Ja, det är klart. Ja, roligt. Men han får veckans jätteidioten i Chile där, tyvärr. Yes, Van Dijk. Van Dijk får klara sig. Han gjorde inte en sån stor skada på straffpunkten ändå, så att det var inte det som gjorde att han missade. Men vi ger den där till den chilenska spelaren. Man skulle vilja se hela matchen. Det kanske hade varit lite tacklingar från båda hållen innan också. Men man kan inte se alla fotbollsmatcher, och ska man välja bort något kanske man ska välja bort Chiles Sunday League. Men i alla fall, våra rader går att köpa på Direkten Ryds ombudssida. Ni hittar länken här nere eller söker på Bettingstugan eller Direkten Ryd. Robert, du har ju din 13 rätt rad. Den här gången kommer du väl lämna in den i alla fall? Ja, jag har backup nu. Jag har fyra mobiler med. Nej, men den här gången ska vi inlämna. Ny telefon införskaffad och så kör vi. Ja. Jag kommer sitta där 15:55 och kolla så att den inskickar. Annars så skickar jag in den. Mm. Ja, det låter bra. Härligt. Då bra, grabbar. Tackar vi för idag och så vi kämpar. Ses vi nästa vecka och så jobbar vi 13 rätt nu då. Vi kämpar. Ha det bra. Ha det bra. Hej. Hej.